om? Ja, men det bor så mycket konstigt folk i stan. Ja, och en massa datanister och konsulter som inte gjort ett vettigt handtag. Sen dunkar med ryggen och säger att du alltid vill ha jobba kroppsligt. Och kör BMW. Hur fan. Nå, hej. Hej, hej. Hej, hej. Fan, de fattar inte. De tror vi går och latar oss på några jävla EU-bidrag hela tiden. De fattar, jag jobbar 95 timmar i veckan utan OB på julafton. Mm. Och en som frågar mig vad vi bönder gör på vintern. Jag vill berätta vad du svarar då, Bengt Göran. Ja, ja. Jag sa bara, du menar korna går i det? Han såg rätt slak ut, om jag säger så. Men de fattar inte, det går en bonde i konkurs, det tar med fan varenda dag. Vi är en utrotningshotad art. Skål. Det finns ett annat ord också. Fossiler. Man vänjer sig, det är små doser, de är inte riktigt kloka. Nej. Vad är illusion? Illusion? En falsk föreställning, 8 bokstäver, illusion. De är hyggliga, vet du. Bengt Göran, han har hjälpt mig jättemycket på gården sen pappa dog. Och Violet... Hon lagar goda köttbullar. Ja. De är jättehyggliga. Mm. Fast Bengt Göran skulle man väl... Ja, han skulle väl lobotomera med en motor så, men det blir ingen som skulle märka någon skillnad. Inte han heller för den. Ja. Titta här. Här hittar jag. Jag städar. Nu ska röjas på allvar här. Här ska du få se. Det är jag. Det är 3 år, 2 år. Vilken kille. Ja. 8 år, Concord. Det är klass 5, där är jag. Fint, jag gör. Mm. Kolla, här är slutbetyg för en 9. Ja, måste jag kolla. Svenska 5, matte 5, 5, 4, 5, barnkunskap 5. Herregud! Vad är det? Det här är ju toppbetyg. Vad fan? Tror du att du hade IQ 0 eller? Det är skamligt. Vadå? Att dina föräldrar inte lät dig studera. Jag menar, om de inte hade råd. Det finns ju studiestöd. Det är faktiskt, eller borde vara, alla människors rätt att få studera. Vi lever faktiskt i modern tid. Men de här betygen hade du kunnat bli... Men du hade kunnat bli vad som helst. Jag förstår faktiskt inte varför du blev så arg. Jag menade ju bara att du verkar ha läshuvud. Ja, jag glöm vad jag sa. Du vill ju uppenbarligen inte. Vill och vill. Sen då? Om jag studerar i 6 år, du har ju på med skulder för 500 000. Ska bli någon jävla bibliotekarie eller något? Ta det lugnt. Du vet väl inte vad mina föräldrar lät mig göra? Ska jag sälja gården? Är det säger? Va? Vem är jag då om jag tar någon gård? Ta en traktor ifrån mig, tryck in mig någon jävla kostym. Ska jag känna mig som någon jävla transvestit? Du gör som du vill. Du bryr väl inte ett skit om vad jag vill? Absolut ingenting! Du har inte en aning om vad det är att sköta en gård. Ingenting! Vem är det du försöker överrösta egentligen? Märk, hon verkar vara så ensam. Han bara skrattar omkring hela dagarna med sin bok.
vagn. Runmar? Ja, på biblioteket. Det är aldrig någon som tar henne. Jag menar, hon kanske har någon hemlig älskare. I de lugnaste vatten så simmar det i många fula fiskar. Men det är något fult att ha sex om man inte frågar mina föräldrar förstås. De har nog bara haft det en enda gång. Om det inte var jungfrufödsel. Ursäkta, du skulle inte kunna bara tänka och överväga att vara tyst en sekund på dygnet, snälla. Du, Benny, jag tänker inte baka 7 sorters kakor och sticka någon gris i halsen. Va? Men heter det bondens kvinnans uppgift? Och sen laga någon läskig mat och det rikande blodet. Ja, men jag vet inte hur du får vårt kött på återtag från slakteriet. Ja, men jag tänkte bara att om jag... Tyst! Kom ihåg att inte titta på Torkels hårfäste. Varför då? För han har börjat transplantera hår. Det kan vara känsligt. Ja, och Märtas nya killar är tydligen gift, så du får inte fråga något om det. För det kan vara... Känsligt? Precis. Kom nu. Gud, hade du verkligen ingen annan skjorta? Vad är det för fel på den här då? Jag har firat födelsedag med dem i 10 år, bara så vet. Ja, ska jag äta med kniv och gaffel och så ska man ta... Sluta nu, det är inget skämt. Lugna ner dig nu. Jag kommer uppföra mig. Om de uppför sig så uppför jag mig. Hej, det är Siri. Hej, hej. Benny. Hej. Varsågod, jag stiger in. Ja, tack. Nu blir det bubblor till allesammans. Tack så jättemycket. Det är precis vad jag önskade mig. Ja, Lilian sa det. Ja. Ja, nu är det bara Märta och hennes bankman som vi väntar på. Hur var ni ute av ungarna då? Ja, med hos de nya grannarna. Ja. Du kanske känner dem. Han är också kiropraktor Nyströms. Nej, tyvärr. Hur trevliga som helst. 5 barn och ändå så jobbar hon heltid, va? Som sjukgymnast. Ja, jag sa just det till Lilian, att det är synd att man inte har ont i ryggen eller musarm eller någonting. Ja, när man har fått ont i grannar. Och hon är helt fantastisk. Fantastisk! Bakar allt bröd själv också. Det är dynamiskt. Jag tänker bjuda in henne till våra poesiaftnar. Mm. De har vi ju slutat med. Så negativt, Siri. Du då? Du jobbar som... Hjärnkirurg. Bonde, jag är bonde. Ja, ja. Hej allihopa. Försäkta att jag är sen. Ja, det här är Harald. Min andra dejt ville visst inte dyka upp, så... Ja, jag vill inte förstöra Lilians dukning. Hälsa nu, Harald. Vi funderar faktiskt på att bli vegetariska, hela familjen. Jo, men man vill hålla undan ungarna från hela den här Happy Meal-kulturen. Och så är det så fräscht med grönt också. Ja, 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 ja. Det kanske inte skulle skada gå ner några hektar. Nu är det ju inte korven man blir tjock av, utan såsen. Märta. Vadå, det är ju så. Men du håller väl inte med mig? Om såsen. Äta vegetariskt. Ja, jag är cool. De är inte något annat än förädlat gräs. Ja, skål. Hej. Hur mycket väger den? Men hörni, vänta lite på mig nu också. Torkel, häll upp. Ja, jag låter stark på bandet. Det handlar om kontakt. Vad du känner om du tar. Nu, visa musklerna. Nej, Torkel, sluta. Kom igen. Han gör det. Per Olsson, han är bonden går. Ia, ia, ej! Den är bra. Vi lägger det kätt för andra då. Känt det. Vi känner inte varandra. De plockar upp mig på vägen hit.